Hej! Det är dag två av Läslott idag har det varit och jag är här för att göra min uppdatering. Klockan är 9 idag också, men jag ska gå och duscha och ja, jag vill inte göra den för sent idag heller. Jag kommer hinna läsa mer, men ja. Igår slutade det i alla fall med att jag kom till sidan 25 i den här boken som jag plockade upp efter Chasing Brooklyn och ja, så sammanlagt igår så läste jag tillsammans med Chasing Brooklyn som var 412 sidor, så läste jag 437 sidor. Och det är ganska mycket, men den första boken var ju på vers. Och sen idag då så har jag läst 103 sidor tror jag, för jag är på sidan 128. Jag har inte riktigt kommit så långt som jag velat hittills idag, men det är för att den här boken är ganska liksom, den tar lite lång tid att läsa för den är lite långsammare tempo och så. Men den är bra än så länge och det är jättekul att komma tillbaka till den här serien. Jag har saknat karaktären och så. Sammanlagt då också sen vi började med den här läselotten så har jag läst 541 sidor. Och det känns nice. Mitt mål, vi får se om jag klarar mitt mål idag på att läsa 150 sidor. Fast det var ju i genomsnitt. Och jag läste ganska mycket igår men jag skulle gärna vilja läsa 150 sidor idag. Så ja, vi får se hur det går. Det var väl allt för mig tror jag. Ganska kort uppdatering, men det här är allt jag har läst idag. Som ni ser, kanske en tredjedel in. Och ja, berätta gärna hur det går för er. Så ja, så ses vi imorgon. Hej då!